Tanken ska vara att du sprinter. Mm. Det är den första stora grejen. 100 meter på 11:15 sa du. Ja. Så att du slår det nya svenska rekord. Det var din tankegång där, eller? Mm. Det är en bra tanke. Ja, det är en bra tanke. Det är en bra vision. Ja. På 60 meter. Ja. Nej, jag skojar. Nej, men det är bra på 100 också. Ja, så 100 meter är ju bara rakt fram. Mm. Och de här som är bredvid och så, det bryr man sig inte om. Man bryr bara sig om sig själv. Och sin egen linje, sin egen vision, sin egen tanke och rytmen. 100 meter rytm hela tiden. Dina fötter ska bli snabba. Ja, du frågar om jag kan hoppa fort. Ja, bra. Lite snabbare nu, får vi se det. Så lite fortare. Varför? På linjen. Ser du att jag hoppar så här, en, två. Är det dåligt eller bra? Du ska vara snabb, explosiv. Bra. Ja, där drog jag på. Att du gör misstag och att det går fort. Så. Bra! Så gör jag så. Det blir mycket finare och snyggare rörelse. Känner du att du börjar bli snabbare? Jag känner att armarna är med mig. Ja, bra. Det är du och OS-finalen. Ja! Snyggt! Jag känner mig så snabb, i alla fall några meter här. Ja. Segergesten är viktig. En krigare kanske. Ja, det tycker jag. Fast frågan är om jag orkar göra den. Kvinnliga krigare är mycket bra. Bra, det är jättesnyggt. Den är bra. Tänk på stegen! Bra, Ove! Nej, nu börjar det likna något. Känner du också att det jobbar i magen? Att ja. Du har, ja, bra. Nej! Oj, vad hände där? Vad hände där då? Jag vet inte. Färdiga. Pang! Snyggt! Starten var fantastisk, den var jättebra. Nu ska vi testa din maxfart på 30 meter. Är du redo? Är du beredd? Är du taggad? Fokus. Det såg så himla bra. Fokus. Mm. Kom igen, vi kör! Öka! Ja! Det är bra, kom igen! Ah! Vad har du för tid? 4:42, kanon! Det är de där 11:15 du är på väg. Ja. Suveränt! Öka! Öka! Upp med armarna! Snabba, snabba. Nej, det var ju sämre! Slappna av och öka! 4:38. Men det här är 30, det är några meter kvar till 100. Precis. Och jag tror det är till din fördel. Att det är längre. Ja, för att du är uthållig också. Jag tror att du kan också applicera tekniken och slappna av ännu mer. Jag är faktiskt lite förvånad att det blev så snabbt. Så det tycker jag är kanon. Nash. Bra start. Ja. Lite banan och vatten kanske. Ja. Nu är det 100 meter. Jag tror på dig. Kom igen nu. Ja. Och så slappna av bara. Och så armarna. Kör. Linjen, kör. På edra platser. Färdiga. Pang! Kom igen nu! Öka mot slutet! Bra! 16:02. Åh, vad bra! Mm. Jag var inte riktigt helt snabb ur blocken. Nej, jag är ju faktiskt imponerad och du höll hela vägen. Försökte anamma tekniken. Jag är mycket nöjd som tränare. En bit ifrån 11:15. Ja, verkligen. Så. Men det var kanon. Mycket bra, mycket bra. Du är en krigare också.